Här hemma i Sverige tränar Per Larsson cutting. Det är kanske en av de grenar som har tydligast anknytning till rancharbetet, även om tempot på ranchen ofta är mycket lugnare. Här gäller det att ha en häst med så kallad cow sense, alltså en häst som har utpräglad vallinstinkt på kor. Arbetet går ut på att kontrollera kalven så att den inte springer tillbaks till flocken igen. Hästen jobbar självständigt, det ser man på de långa tyglarna. Och som ni ser, hornet är bra att hålla sig i när det svänger.